Det finns ett uttryck som heter att man inte ska måla fan på väggen. Eller hur? Ni förstår. Det är en låt som heter så. Vit, vit faller, vintern är här. Kan det vara ryssen som inte bara står på andra sidan Östersjön? Skrik i natten, ångestbröd från en Kjell revolver, rebellernas brigad, den håller på att bli brud. Du måna fan på vägen. Om jag fattar det rätt, kan vi lika storbror ser dig bryta mot en ny lag och få ont i din själ. Hjärnorna ruttnar i en fin grovvärld. Missiler på gång, helvetets port står på glän. Fingret på en sensor, datorn tar vid. Satan är inte ringet. Måla fan på väggen. Med Ola Magnell och hans band från deras avskedskonsert, så tar vi väl och säger, vad ska man säga, god natt, god morgon eller adjö. Vad tycker du, Anita? Ja, det får nästan bli god morgon, tycker jag nu. Och så får vi väl förmoda att vi allihop när vi skiljs åt nu ska hem och vara lucidor på olika håll. Och då är det slut ifrån lussevakan från Malmö mässhallar. Justitiemord, helt utan hedersbegrepp. Lullar vi omkring som förgiftade möss på ett sjunkande skepp. Smarta spinnen, staten är korrupt. Själv är bästa dräkt.